verkar ändå som att det är någon här. Låt som man är i gul trapp. Jo, det är han. Jag ser han. Jag ser han. En gul trapp. Bra. Vet ni han är gul? Ja. Ja. Så kolla lite kameran. Visst är det uppe? Den är uppe. Uppe i skylighten. Skit i han. Åh, han såg mig. Nej, han är där. Han står och glor där uppe. Nu springer han iväg. Mm. Kommer vi oss? Repeller, ja. På bing. Prefire rakt upp bara. Fan What? Också. Oh, han är. Det här har ju varit så jävla främt. Han måste ju in så... Jag ska kliva han. Nej men fy fan! Åh, vad fick jag. Åh, akta granaterna. Skjuta. Wow! Nej, what? Nej! Nej, du ska ju! Åh nej, mitt fel. Ja, det är det, fan. Fan. Åh nej. Det där var sjukt. Ja, den där är... Hur... Wow! Kan det här? Var kom du ifrån? De är flera stycken inne i rummet en till här. Får man ej sådana då? Ja, de är två här inne. Ja, det kan låta. Kan missa det. Är de på objekt? Nej. Nej, utanför. Nej. Nej, fan, han är alldeles utanför termiten. Bra, Nick. Snyggt, boys. Jag bara tänkte det. Fan, ställ dig inte upp nu, Helen. Jag stod och sköter på ditt huvud. Nej, nordväst. Tobbe, du kan sköta genom väggen om du vill. Jag backar fan uppe. Ja, så oh, bra. Wow! Top 4, last operator standing. Jag tror en vit tapp här. Ser ingen vit tapp. Very good. Niklas svar. Ja. De är inne, Niklas. De öppnar här nu. Eller försöker öppna här nu. De är uppe hos mig. Både törmakt. Ja, ah, det är en till här i köket. Fuck också. Ja, ah, det var förmakt jag döda. Men Maverick kommer också i luckan där uppe. Åh, oh, han fick mig också. Helvete och när han kom. Han var mindre än halva. Var han i köket? Han var på väg hem mot trappen. Ja. Ah. Jävlar vad de pushar in på mig då. Fan, kul att det är kläm. Alltså de drönar ju så in här. Ja. De är jättemånga på mig nu. Mm.
2-2. Jag flyr här borta. Ja, jag har Blackbird på mig. Tyvärr är vi har inte en kvar. Nämen snälla. Reload! Blackbird är vid mig, så att det var inte Blackbird jag dödade där. Han kommer med mig. Han är vid hel. Ja, fick fan vad stiligt. Så ja. Snyggt jobbat. En till, kom igen. Helvete, de hoppar ut och grejer. En är trappan här nere. Jag kan slå upp här. Nere i trappan, ja. Ja, ja någon på den, ja. Mm, tror jag. Bandit är inne i karaoke. Fan. Och, fortfarande i trappan. Välkommen i trappan. Så ja. Ja. Höger i kitchen. Jag håller trappen om det kommer upp någon. Ja, du är där. Bra. Snyggt. Jag ser inga spår. Jag har ingenting att öppna, va? Så det kan jag göra. Ja, men jag kan komma annars. Jag har ju sledge. Ja. Och tänk på att de har capcan. Bra, Helen. Den hissen. Jag är snart tillbaka och tvungen att stänga av på tv. Bra. En solo. Minst. Vet du var i server, doktorn? Vad ska jag öppna? Okej. Vad du gör? Ja, det är inte öppet, det är mute. Jävlar. Spännande. Jag kastade en granat på mig själv. Han springer in i valvet. Han är i valvet, ja. Nej, han är vid gallerna. Han är vid gallret. Precis till höger. Bara öppet in på objekt där, tror jag. En psycho. Han är precis i hörnan. Han är precis i hörnan i gallret. Ping henne. Han är inne på objekt. Ja, det var öppet. Bra. Four eliminated. Friendly mission successful. Kolla, den. Six kills. Mm. Jag skickar en granat rakt på mig, eller i väggen framför mig. Jag håller på att spränga mig själv. Alltså, får man bara 20 HP när man blir dessa?